Nu är vi i det rummet som på förr i tiden kallades vaktrum. Och det var en dörr in från gården, från innergården där det nu sitter ett fönster. Och sen kom man in i det här rummet. Och här har vi tänkt att vi ska bygga en besökstoalett. Men när vi började ta upp golvet så visade det sig att den källare som vi har letat efter och trott var igenfylld har sin nedgång just i det här rummet. Så att toaletten fick flytta och så småningom kommer vi ta fram den gamla källaren. Källaren som vi trodde var igenfylld. Och vi är glada att vi hittade på den, för när vi kom ner här så fanns det ju... Dels var det ju gamla hyllor, man kunde se hur det har lagrats varor här nere. Och sen också att källaren var ju så otroligt fin. Den är i två valvade rum och borde ju antagligen vara byggd då i samband med husets uppförande kring 1750. Och det har ju varit en nedgång inifrån huset och en uppgång ut på innergården. Och bägge finns kvar. Vi har inga planer för källaren just idag, men vi vill ha möjligheten kvar att kunna ta fram den framöver när vi har hunnit gå igenom husen och göra någonting trevligt av den. Det hade varit jättekul att kunna använda den till någonting. Källaren var som sagt bortglömd, men vi kan konstatera att någon gång 1957 så var den i bruk, för då låg det hyllpapper utav gamla tidningar här nere i källaren. Vi vet ju inte riktigt hur trappan har sett ut, men vi antar att det var en rejäl trapp på utsidan. Man kan se det på gamla bilder från 1900. Och nu har de ju då alltså helt enkelt bara fyllt igen vägen ner med tegelsten. Och man försökte nog ha lite inbrott säkert här, för de har ju plåtskott på de här dörrarna. Och det var säkert ett par dörrar till på andra sidan. Med tanke på att det var värdefulla saker som lagrades här nere. Mm.